Kom ta en markering. Elias, ta en markering. Kolla där. Oh, vad nära! Rädda axlar på kanten. Ian, jobba på den! Jobba på den, Ian! Ian, det är din! Vad fint.
Come on.
Försök att skjuta in här bakom. Rynbäck! Härligt! Bra Arvid! Mycket bra grabbar! Oj, vad vackert! Oj, vad bra spelat! Härligt! Vad har du för position? Det backarna då, kolla på! Nej!